mycket mat. Gott. Så vad fasen ska jag göra med dem till? Jag har ingen aning vart jag är någonstans. Är du taggad? Nej, eller ja, men... Lite rädd också. Oh shit. Jag ska göra en egen kanal. Jag ska äta precis hur jag vill. Kommentera om ni vill ha en egen Julia-kanal. Jo hörni, nu är vi på något som kallas Smörgåsborg här, a.k.a. smörgåsbord. Det är nice. Och, ja, det är en matfestival som är varje söndag här i LA. Massa food trucks, street food. Och vi har tagit ett varv nu och det finns så jävla mycket att välja på rent ut sagt. Alltså, jag har varit på många food festivals i Stockholm och sånt där. Men det är typ, alltså jag kan inte, vad tror du det är? 500 olika tält här med mat. Ja. Alltså jag skojar inte. Och priserna är ganska bra, alltså det är inte dyrt. Det är, om du får typ så här mycket mat. Nu har våran polare Lars joinat oss här i LA. Och han ska ta en pulled pork sandwich. Vi får se vad det är för någonting. En sån här macka alltså. Jag skojar inte, jag tror det. Vi har sett några portioner och de är gigantiska. Jävlar, den där är sjuk den. Var det sött? Oj, wow. Sinnes. Det är bara liksom, vad säger man? Vaporiserar det i munnen. Wow. Jag har fan aldrig käkat hummer tror jag. Har du inte ätit hummer? Nej, det är gott. Det är ju inte vanligt liksom, men jag tycker hummer är jättegott. I don't know. Vad är det här då? Sås. Åh, luktar gott. Man kanske ska doppa lite i den. Ja, fräscht. Ge mig den. Doppa lite då, tänkte jag säga. De är bättre på västkusten hemma. Är det så? Ja. Vad har du beställt för något? En ris- och bönburrito med den starkaste såsen de hade. Vad sa du? 10 av 10? 10 av 10 i styrka. Ja, ja. Se om du kan hantera det då. Jäklar, gojsig. Känns det? Det började kännas lite. Ser du här om det är värre än igår? Eller igår var det ingenting, men... How's your pizza? Tycker du att jag är duktig på att äta stark? Ja, jag sjukast jag sett. Ja, du vet vilken han köpte eller? Ja, 10 av 10 är den starkaste. Ja. Oh my god. Eller tycker alltså när man var bränner som man knappt känner smaken. Det ligger kvar hela tiden så jävla gott. Kommentera nedan om ni känner samma sak som Lars. Vad har du hittat då? En pepperoni-pizza. Och den här heter Grandma Square. Och det är burrata på. Tänkte jag att det kommer du gilla. Ja, det kommer jag gilla. Kolla min då. Wow. Den var plantbaserad så det är, jag vet inte vad det är, jag tror det är svamp. Det ser väldigt trevligt ut. Den är vegansk. Potato? Yeah. Oh. We eat your tacos. You didn't like the beer. Tunn och krispig men ändå seg. Hur mår du Lars? Sa du? Hur mår du? Ingen fara. Ingen stark alls. Sitter du och gråter där Inte borta? stark alls. Sitter du och gråter där borta? Och den ni ser. Ja. Jag jobbar mig in till burratan. Börjar på kanten här. Du kommer älska den. So you got pulled pork? Yeah. You got the lobster? Yeah, you were definitely running around this area. Here, try these too. These put it inside here. So good. Mjuk men jävligt krispig. Otrolig smak. I don't know what that Wow. one is. Okej, bao. Bao med en viss svamp i. Spännande. We need more donuts. Det är en krydda i som jag inte gillar. Vad synd. Annars var det jättegott, men det är kryddan. Vad kan det vara då? Det smakar nästan lite kanel. Vad har du hittat nu då?
Jag körde på donut. Den här kommer du gilla. Oj, 2. Nej, det är sån. Det var den jag tyckte såg så god ut. Och den är också så här glazad på toppen. Wow, det är som en liten jordgubbstårta. Vi kör. Kör. Men det fick inte ens in den i munnen. Grädden var dock lite smörig. Men det är den här, det har jag lärt mig. Nu är jag intresserad av vad du har köpt, för det här ser helt crazy ut. Den heter Slick Rick. Vänta. Det är såna Lotus-kex eller vad de heter. Det kan bli lite mycket med kexen. Men ja, vi ser. Alltså det är ju jättegott, vad ska jag säga? Ja, Lars har redan slaktat halva sin någon choklad Cinnabon-grej med frosting. Vad är det ens? Det är is med saft på, jag vet inte. Så det här är blueberry, jag tror det var mango och tiger's blood kallar han det här. Helt kines. Och så är det någon sås över. Är du med? Jag är med. Jag har ingen aning vad det är, som slush nästan. Oj, vad mycket smak det var. Var det? Jag tror det ska smaka vatten. Det ser så jävla konstigt ut. Mycket mer smak än jag trodde. Jag tror det smakar is. Lite för mycket smak om jag ska vara ärlig. Ja, det smakar ju väldigt konstgjort. Och jobbigt att äta. Det smakar godis. Men det är verkligen slush i en annan form. Okej. Ja, vad har vi fått in här nu då? Vi har fått mac and cheese. Det luktar svingott. Där någonting kanske. Alltså den ser skitkrämig ut. Den ser riktigt nice ut. Jag är skittaggad bra. Och sen har vi, vad var det här då? Tenders eller vad de kallar det? Strips. Chicken stripes. Och så Chick-fil-A sås. Den har jag sett faktiskt finns på Ralphs också. Mycket sås. Så den ska vara väldigt populär. Du börjar med mac and cheese alltså. Det här har du tjatat om väldigt länge. Smakar exakt som jag har förutsatt mig. Tänk dig stuvade makaroner med väldigt mycket god smak. Jag skulle till och med kunna tänka mig ännu mer krämigare. Lite lösare. Visst? Ja, fast stuvade makaroner är mycket bättre. Ja. Alltså det är ju makaroner dränkt i ostsås typ. Ja, gott. Pommes i du vet, så här max varma dippsås, absolut. Men makaroner är ju lika mjukt i konsistensen som ost, så det blir bara en enda sörja. Exakt så jag vill ha det. Ge mig den. Det blir ingen Kolla, du vill ju ha den för dig själv, du tycker om den. Det blir ingen kontrast. Du tycker att stuvade makaroner är mycket kontrast i, eller? Så tog vi en klassisk lemonad till också. 10 av 10. Oj, den var gul. Den luktar curry. Gör den? Fast vad nice, det har jag velat haft hela tiden. Den luktar rökt också. Chicken stripes med Chick-fil-A sås. Det här ska liksom vara originalsåsen, the best of the best. Oj, vad svårt att avgöra vad den smakar. Men ska jag vara helt ärlig, lite curry, lite senap. Senap? Lite. Kycklingen tycker jag var den bästa vi ätit hittills. Var det så? Bättre än Raising Cane's och bättre än Days Hot Chicken. Oj. Wow. Mycket bättre. Men såsen då? Jättegod. Senap, absolut. Ja. Någonting rökigt. Frågan är, vi fick ju 2 såna här små stripes bara. Och vi har 1, 2, 3 såser. Vad fasen ska jag göra med dem till? Man ska nog äta mycket sås. Ja, det var allt för Chick-fil-A. Vidare till nästa ställe. Jag har ingen aning vart jag är någonstans. Vart är jag egentligen alltså? Nu ska vi testa corn dogs, hörni. Vi får ju ta någon sån här, någon classic, alltså en amerikansk classic. Ja, det måste vi göra. Vad är skillnaden på classic dog och American classic dog? Eller ta American?
Jag vill ha American. Är du taggad? Nej, eller ja, men... Lite rädd också. Medan vi väntar på våra corn dogs så har vi fått in en lemonade slush. Och den här, alltså den var himlen. Jag brukar inte ens gilla slush, men alltså... Den var riktigt god. Smakar som limoncello fast utan alkohol. Den smakar citronsorbet. Svingott, asfräscht. Vart kan jag få tag på en sån här i Sverige på sommaren? För jag vill ha en sån här hemma. Alltså... Okej, nu har vi fått in de här. Så vi hade en classic och en potato. Börjar med att kika på classicen. Du valde att ha allt sås på, ja. Alltså verkligen, den ser verkligen ut som en sån här man ser i filmerna. Den är stor! Den är stor. Den ser lite smått vidare ut faktiskt, måste jag säga. Ja, det gör den. Vilken fin kartong. Oj! En potato. Och vet du vad det här röda är? Det är krossade starka Cheetos. Flaming hot Cheetos. Den du, Lars. Vi fick även en dipp till. Ja. Undrar om det är... Nej, det är nog inte senap. Det är nog så här god dipp. Ja, det är inte senap. Okej. Ja, det är mycket senap. Det ser fan vidrigt ut alltså. Det ser inte aptitligt ut. Korven är god, men det är brödet som smakar så sött. Ja, har jag i åtanke. Jag hatar senap, men let's go. Det var väldigt sött brödet. Jag gillar inte brödet, men korven är god. Och senapen och ketchup. Ja, det är lite speciellt. Kul att testa, men jag tror det ska smaka mer korv med bröd. Potato corn dog. Jag tror den är stark. Den kan vara spicy. Här är stor. Hur fan ska jag få in den här i käften? Den var godare än den andra, tror jag. Testa med dippen nu då. Känns som typ sån här dipp som de har överallt, typ på Dave's Hot Chicken och allting liksom. Stöket att äta också här, det faller ju bara isär. Är inte det lite amerikanskt då, på något sätt? Det ska vara lite stökigt. Ja. God dipp. Ge mig. Oh shit! Det var ganska mycket godare. Men det går inte att äta den, den är jättestökig, alltså den är stor. Ja, ja. Jättegod. 5 av 10 på den där. Han kan få en 7 av 10. Vi är ju i Koreatown så vi är tvungna att gå in på deras affär, supermarket här och bara kolla vad de har för rolig mat. Och jag är ju typ jag börjar bli lite obsessed med Korea. Jag tycker de har så himla coola grejer och allt det här från Korean beauty till liksom maten. Vi borde åka dit. Men vi hittade de här, ska visa. Jag försöker få Nino att köpa dem, ni vet de här. De här superstarka, nej det är inte ens de, det är de här, sorry. De här. Superstarka, ni har säkert sett folk göra liksom såhär spicy noodle challenge och sånt och det är de här. Ja, jag själv kommer aldrig äta dem, men frågan är om vi kan få Nino att äta dem. Kommentera om ni tycker att Nino ska testa dem. Annars, fett mycket roliga saker här inne. Vi måste hitta godishyllan, vänta. Här hittar jag godishyllan. Kommer ni ihåg när vi testade asiatisk godis och vi testade alla såna här Rocky och sånt? Massa roliga godisgrejer. Ja, det är massa roliga grejer. Kommer ni ihåg när vi testade sån här också, sån här mushi? Ja. De var inte goda. Det här ser ändå gott ut. Vad köpte du då? High Shoe Fruit Combos. 2 flavors in one. Okej. Så det är coconut, pineapple i ena, passion fruit och mango i den andra. Får du testa sådana? Ja. Nu sitter vi på ett ställe som heter Easy Street Burger. Jag såg David Dobrik var här och efter det har jag sparat den på internettelefon sen. Jag vet inte hur många månader tillbaka sen och tänkte att hit måste vi när vi åker till LA. Lätt. Och nu sitter vi här. Jättemycket folk, väldigt stökigt ställe, verkar sjukt populärt. Litet ställe också. Ja, men sjukt populärt, så det är båda gott. Det är alltid de ställena som är de här brutalt goda. Ja, faktiskt. Tänk om det blir den godaste burgaren du någonsin ätit. Du ska inte ha höga förhoppningar om det jag säger. Har ju potential. Det har stor potential. Det ser ut att vara väldigt så här stökiga, ostiga, riktigt fina burgare. Och det jag gillar också med menyn, det finns 3 burgare totalt. Vanlig, någon jalapeno-variant som Lars tog och så veggie. Ja.
Nice. Så jag gillar när de är så specifika choice. och nischade. Ja, De heter i och för sig Easy Street, så att det kanske... därför. Du har mat från förra stället här. Här är en burgare för dig. Oj, med massa pickles på också. Trevlig. Den är du taggad på. Länge sedan jag väntade så här länge på en burgare, så this better be good. Alltså wow. Lite skeptisk över att den är så jäkla platt, biffen. Ser du det? Ja, det är ju... Lite fågelmat liksom, men vi får se. Jag kommer ju rycka bort picklesna direkt. Därför tycker jag att du får pröva först. Okej, med glädje. Så jag tog en vanlig med double patty, deras Kolla originalburgare. Och liksom- du kör en jalapeno monster trippel. Galen, men kolla här. Det är liksom så Men du kan ju inte äta sådär, du får äta hela burgaren. Vad är Ja, det men där? jag sa Du ska alltid koll. dissekera allting. Jag sa titta. Ja, jag ser. Du ska göra en egen kanal. Du ska äta precis hur jag vill. Kommentera om du vill ha en egen Julia-kanal. Jag tar picklesen där då. Är det så? Wow. Galen. Pommesen inte så bra. Inte? De ser goda ut. Jag gillar inte kryddan. Eller jag gillar den, men de kunde varit lite krispigare. Ja, jo, sant. Du då? Eller vill du att jag gör så här? Ja, gärna. Kommentera nedanför om du tycker man ska ha pickles i hamburgare eller inte. Ni vet redan vad jag tycker. Jag fattar varför du vill det. Smakar chipburgare. Ja. Alltså helt ärligt, jag har ätit saftigare. Burgaren var god, absolut. Men lite för tunn, så man förlorar det här med saften och the juicy stuff liksom. Larsa, vad ger du för betyg? En skala 10 ungefär. 8-10. 8 av 10. Ändå högt. Det var jättegott, men det är en god hamburgare. Det är inte så mycket man kan göra för att sticka ut. Ja, det är 8 av 10 tror jag. Ja, men jag drar till med en 7. Jag är inte så nöjd faktiskt. Nej, det vet Saknar lite det här sältan i början som man kan känna hemma, men klart det var gott, absolut. Men med tanke på hypen trodde jag skulle vara sjukare. Men det har vi ju märkt här, att allt som folk har hypat för oss här har varit sådär. Men vi har ett stopp kvar idag, så låt oss kika om det kan ta sig till stoppen. Oj, oj, oj. Nu är du nöjd va? Du blir hälsat dussin men du fick bara 6 stycken. Jag är väldigt nöjd. Ja, vad börjar vi med? Vi förflyttar oss hem by the way. Tyckte inte det var så mysigt på Krispy Kreme, så vi kör det här testet hemma istället. Bakgården. Damerna först. Jag ville testa glazed. Det här ska alltså vara liksom originalet då. Den var helt nybak när vi kom in. Det kan inte bli färskare. Alltså jag har inga ord. Jag vill säga svordomar. Herregud. Brutalt gott alltså. Ja, vi börjar ju med den bästa tror jag, som du har kört. Jag vet inte ens vad det var. Någon sån här Galaxy Brownie med någon mörk fyllning tror jag. Åh, det var rann ut på andra sidan. Såg ut som det gjorde något annat. Ja, det är därför jag blev så äcklad. Det var... Fan vad sjukt. Det var såhär... Ut annat gojs. De var alldeles för stökiga och man känner inte degen så bra. Vi glömde betygsätta. Den första. 10 av 10. 10-10. Ja, absolut. Det är... Tvåan då? Ja. 3 av 10. Jag tycker inte om det. Nej, de var ju inte äckliga. Okej, 5 av 10. Det är fortfarande en munk, så fortfarande god, ja. 5 av 10, men 5 av 10 det är också. inte... Jag tänker jag betygsätter den mer som munk. Så den får 4 av 10 av mig. De här vet jag ju är himlen alltså. Hej då. Just det, vi tog ju de där i våran drive-thru. 8 av 10. Ja, den var lite sämre än Duncan, så jag ger en 6. Larsa? 7 av 10. Det är ju asgott, men inte... Det var inte Inte sjukaste. det bäst sjukaste. Men... Lasse, får du välja? Testa det Ja, här. vi ska vi ta Vad den. är det där? Ja, det får du förklara för oss. Jag vet inte själv. Äppelfritt. Alltså är det donut? Någon äppelpaj, Det ser ju jävla typ gott mosad och glazad eller något. Det känns hårdare, mer som en kringla eller... Det kanske är krispigt. Den
lät in. Jag tror den här kan vara överraskande faktiskt. Jag tror också det. Kanelbulle typ lite hårdare men alltså riktigt nice. Ja. Jag gråter. Får jag säga 11 av 10? Det får du. 7 av 10. 10 av 10 eller Ja, det är ja. mitt perfekt bakverk. Där är vad vi har att jobba med. Någonting i den. Jag tror inte det. Jag tror den är Jag hoppas clean. inte det, för det goda är inte någonting. Nej, det där blir min 10. Va? Alltså, den var jättegod, jag är en 8. 8 av 10 också. Ja, stabilt. 2 flavors in one på den här fina då. Lars tjatar hela bilresan hem. Kan vi öppna påsen? Kan vi öppna påsen? Jag bara, du får vänta tills vi är hemma, Lars. Oj, mycket smak. Jag tror jag fick en pinare för alla. Jag också. Det är passionfrukt. Det tar inte slut. Nej. High shoes och... Ja, nej. Man fick tugga dem i typ 5 år. Det är som tuggummi. Det blir ingen rate på dem. Nej, det blir en 2 av mig. Det var mycket smak. Jag tycker inte de var så äckliga. De var inte äckliga, men det var jobbigt. Jag visste inte, var det tuggummi eller godis? Godis. Mitt som Ja. bortregg. Jag tycker det var nice. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon, hörni. Vill ni se mer? Nej, tappar jag. Det har gått för lång tid idag. Gamlingen orkar inte hålla sig vaken. Det jag försökte säga var, tycker ni om den här videon, släng en tumme upp och prenumerera för flera videos härifrån LA. Vad blir nästa? Jag tror, utan att säga för mycket, så skulle jag nog kunna säga att det blir när vi är på Universal Studios. Och det vill ni inte missa. Så ta hand om er till dess. Glöm aldrig bort, ni glömmer precis som ni är, så ses vi då. Ciao!